Hej och välkomna till en ny video. Alltså, de flesta känner igen mig, men den här gången är en ny video, en unboxing. En fidget spinner. Tada! Mamma, vad heter stället vi köpte den här på? Va? Vad heter stället vi köpte den här på? Kan vi inte? Vad heter stället som vi köpte den här? Aya Marina. Heter det bara? Aya Marina City kan man säga. Aya. Village. Aya Marina Aya. Village. Aya Marina Village. Mm. Jag är i Grekland och menar att det låter lite konstigt, men... Här är den. Sarnia. Jag vet att vi är i Sarnia. Så ser den ut. Jag tyckte att den fungerar väldigt bra. Från 1 till 10 så skulle jag säga... Ja, 9. Ja, 9 och 10. 9,9 kanske. Ja, men... Det var tyvärr allt för dagens video, men om ni vill se mer unboxing-video, skriv i kommentarerna och prenumerera gärna och ta en tumme upp. Vi syns, hejdå!